Okej, så nu har vi passerat 2 dagar över beräknat förlossningsdatum. Jag är lite bitter måste jag erkänna, men det går ändå bra. Så nu är vi på väg till min syrra som helt alltså galet födde före mig. Så hon födde i söndags. Så nu är det första svängen dit. Så jag ska handla lite grejer som de har bett om för de blir kvar på BB ett tag. Just det, jag går så extremt sakta. Du kanske borde filma mig så ska jag visa hur sakta det går. Det är så jävla sjukt. Alltså det är som inte främt heller. Eller det kanske går lite fort ändå. Hur känns det Alex? Morsan? Alltså sjukaste av allt var ju att vi insåg att du skulle ju varit 28 när du födde. Japp, nu var jag 27 år morsan. Så himla sjukt. Så lite. Så! The face of giving up. Alltså jag har ju då gått över 5 dagar över tiden. Och jag känner bara, alltså jag vet inte hur jag ska tänka längre. Först då tänkte jag så här, äsch. Alltså det är ju bara här, det är ju bara ett datum. Det är ingenting som säger att man ska föda då. Alltså det är ju snarare, ja det är ju nej, alltså det händer ju typ inte att man föder på beräknat förlossningsdatum. Men på något sätt är det ju ändå det datumet man har haft mentalt i huvudet under, alltså sen den dagen man fick reda på att man blev gravid. Så när man passerar datumet så blir det en, alltså det blir en konstig mental, jag vet inte, twist typ. Så att vi har haft tufft. Alltså jag har fan haft det jobbigt, alltså fan vad jag har klagat. Alltså min kropp är så trasig. Alltså jag har ju så himla ont. Så jag känner bara, det känns så himla onödigt att hon är kvar. Så det är lite såhär, det är typ lite frustrerande. Samtidigt som jag är jättetacksam att hon har varit kvar så länge som hon har varit. Men nu, alltså nu, hon behöver inte vara där. Jag känner bara, baby come out now. Stop destroying my body. Alltså typ så. Så det är lite svårt. Jag vet inte riktigt hur jag ska tänka längre. Jag behöver ju ha typ en grej varje dag. Så det känner att typ tiden går. Men nu har vi gjort så mycket sådana grejer så nu är det typ slut på sånt. Jag har haft typ såhär, ja men den här restaurangen kan vi besöka, åh det här lunchstället och lalala. Så har vi typ gjort så varje dag. Men nu har vi gjort så länge, för jag gjorde så innan också. Så nu är det som slut på ställen och nu är jag typ less på att äta. Och det var typ det som jag såg fram emot. Så nu vet jag som inte riktigt vad jag ska göra längre. Så nu funderar jag på att bara börja leva i förnekelse och låtsas som att hon aldrig ska komma. Och så bara fortsätta mitt liv som vanligt typ. Så jag vet inte. Vad gör man? Ingen aning. I alla fall, jag tänkte bara introducera veckans vlogg. Jag vet inte hur den blev riktigt. Som vanligt. Alltså. Men nu var det faktiskt inte mitt fel. Vi var ju och... Nej men just det, jag måste ju säga det. Ni kanske undrar varför lille hunden var här. Eller är här. Så är det ju alltså det sjukaste som händer. Kanske 5 minuter eller 10 minuter efter jag har spelat in förra veckans video för gravid vecka för vecka så ringer min syster och bara, Victoria, nu flödar det här. Jag bara, vadå? Hon bara, ah, jag tror mitt vatten har gått. Jag bara, oj, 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 oj. Jag bara, men gud. Hon bara, ja, så jag tror att vi måste åka in på undersökning. För tanken var att vi egentligen skulle åka och träna, typ handla och äta middag hos dem. Och sen så... Jag bara, men gud, vill ni låna bilen? Så här, det blir mycket smidigare. Hon bara, nej men vi tar Uber lugnt. Jag bara, men gud, du är säker. Jag bara, jag tycker att ni, vad fan, låna våran bil. Hon bara, nej men det är lugnt. Jag bara, jaha okej. Okay. Ja, och så jag bara, men lycka till. Och så lägger vi på. Och så jag bara, Erik, jag tror Alex vatten har gått. Han bara, men gud, vi måste ju skjutsa dem. Jag bara, men gud, ja. Så jag bara mässar. Och då just samtidigt så Alexandra bara, vill ni med på en tur? Och jag bara, vi är redan på väg. Så vi åkte och hämtade dem och ingen trodde typ att det skulle hända. Alltså det var så jävla sjukt. Alltså oddsen, hon har ju, hon skulle föda 6 veckor efter mig. Så då, ja då åker vi och hämtar dem och sen så åker vi till BB. Och så vi bara, men vi stannar här i bilen ett tag. Så här, med deras grejer, för de hade ändå tagit med typ så här BB-väska och sånt utifrån att.
Så vi bara, men vi står här och väntar. Och Erik bara blir helt så stressad och börjar typ så här googla bara, barn födda för tidigt. Och det blev så himla konstigt allt. Alltså till slut kom ju Alexanders kille ut och bara, du, alltså vi blir kvar här. Förlossningen går inte att stoppa. Och vi bara, men vad är det som händer? Alltså så himla sjukt. Ja, oh, herregud. Ja, så de, hon födde ju. Alltså typ 2 timmar efter vi har släppt av dem. Så det blev ju bara, alltså det är ju det sjukaste som har hänt någonsin. Men allt har gått jättebra och jag är så glad för dem, för deras skull. Så då tänker jag att det var kul att filma lite när vi åker dit och hälsa på första gången. Men tyvärr så fick den här vloggen lite abrupt slut. Den blev inte riktigt som planerat, för att de fick informationen om att de var tvungna att förflytta sig. Jag tror att de blev kvar på sjukhuset ett tag eftersom att hon födde lite tidigt. Så då blev det ingen mer film helt enkelt. Men jag tänkte att det är roligt att ta med ändå. Men då vet ni i alla fall läget. Hoppas ni uppskattar det och hoppas vi ses nästa vecka med en liten bebis. Alltså annars, jag vet inte. Annars kommer jag typ bara sitta så här i nästa video. Fy fan. Ja, i alla fall. Vi ses igen nästa vecka.